prioritera den här samtalet den här tiden. Det kommer säkert trilla in några till nu i början, men vi kör igång. Vi lever i en ganska prövande tid nu, och det är en tid som ingen av oss har upplevt tidigare. Och det kommer vi behöva hantera på ett bra sätt, och det ska vi prata om nu under kvällen. Men innan det så skulle jag ändå vilja säga några ord. Jag skulle vilja tacka er för det arbetet ni gjorde under våren. Inte minst hur ni visade ledarskap, ni som sitter och lyssnar här, under mars och april när vi abrupt stängde seriespelet och stängde de turneringarna som var planerade då. Ni klarade av att hantera den situationen som uppstod i era föreningar, och ni hjälpte till att minska smittspridningen av corona. Jag vill också tacka för att ni har hållit igång er verksamhet på det sättet som har varit lämpligt. Att ni har tänkt nytt på många sätt. För den verksamhet ni bedriver och vi bedriver tillsammans, den är väldigt viktig. Fysiskt, psykiskt, socialt. Inte minst för alla de ungdomar som vi har och barn som är med i våra lag. Det har varit en osäker och orolig tid för många. Och då har vi kunnat ge glädje och gemenskap till nästan 20 000 spelare som är engagerade i innebandyn i Stockholm. Till sist vill jag också tacka för att ni har anpassat er verksamhet, och de allra flesta av er har kunnat anpassa er verksamhet och er ekonomi så att ni klarar igenom den här krisen på ett bra sätt. Ni har gjort stora uppoffringar under en tuff tid. Stort tack för det också. Min bild när man tittar tillbaka på det här halvåret är att innebandyn och idrottens betydelse för barn och ungdomar har blivit påtaglig på ett annat sätt än tidigare. Det jobbet vi och ni gör är verkligen betydelsefullt för samhället. Det ska vi ha med oss. Nu går vi in i en ny säsong. Det är därför vi träffas ikväll. Det som är glädjande är att vi faktiskt har lite fler lag anmälda till seriespel i år än vad vi hade vid samma tid för ett år sedan. Den oro som många av oss hade för att tappa lag och tappa spelare verkar än så länge inte ha besannats i någon större utsträckning, utan snarare nästan tvärtom. Vi hoppas att det håller i sig så. Men restriktionerna från Folkhälsomyndigheten och besluten från regeringen, de är samma eller till och med tuffare än vad de var när vi stängde seriespelet i mars. Vi är fortfarande i en pandemi som behöver motverkas. De enkla och grundläggande rekommendationerna gäller fortfarande. Stanna hemma vid symptom. Håll social distans. Tvätta händerna. Ju bättre vi är på att följa de här rekommendationerna, desto snabbare kommer vi kunna komma tillbaka till ett mer normalt läge i samhället. Vi behöver alltså vara med och ta ansvar för att minska risken för smittspridning. Samtidigt så vill vi ju såklart spela så mycket som möjligt, och vi vill ju arrangera matcher så tillgängligt som möjligt för så många som möjligt. De allra flesta matcher, de spelas i kommunala anläggningar som vi delar med andra idrotter och andra verksamheter. Och det är ju ytterst om det ens är någon av oss som har en arena eller en hall som vi kan öppna och stänga som vi vill. Så vi har ju massa andra verksamheter att ta hänsyn till när vi formar de här rekommendationerna vi ska prata om ikväll. Det rapporteras ju också om en ökad smittspridning i många länder i Europa, som ni ju säkert har koll på via nyheterna. Men också att det ser ganska bra ut faktiskt i Sverige och i Stockholm. En stadig minskning, och den ska vi se till att hålla i. Samtidigt har ju skolan börjat. Många gymnasier har fortsatt distansundervisning, eller åtminstone delvis distansundervisning, för att minska risken för smittspridning. Det är alltså ett liksom allvarligt läge just nu, och det gäller att hålla i hela vägen ut. Allt det här sammantaget har vi försökt väga in när vi har formulerat de här rekommendationerna som vi ska presentera och prata om ikväll. Vi vet ju också att det finns en remiss från regeringen om den så kallade 50-gränsen för publik, som enligt förslaget ska börja gälla 1 oktober, vilket är väldigt snart. Inga beslut är fattade från regeringen, och remissinstanserna har ju lämnat ganska olika remissvar, inte minst de två tunga remissinstanserna, Folkhälsomyndigheten och polisen, som
förordar lite olika riktningar på regeringens förslag. Så vi vet inte vad det beslutet kommer landa någonstans nu. Och med tanke på utvecklingen så tror vi att de rekommendationer vi landar i nu sannolikt kommer behöva ändras när läget i samhället ändras under säsongen, kanske till och med under hösten. Gör vi ett bra jobb tillsammans, då är jag helt säker på att vi har större möjligheter att släppa på rekommendationerna tidigare än om vi tänjer på gränserna och försöker hitta sätt att runda regler och rekommendationer. Det viktigaste för oss är att vi kan forma en verksamhet så att så många som möjligt kan fortsätta spela innebandy. Det är det viktigaste vi ska ha för ögonen när vi planerar vår verksamhet under hösten. Nu till mötets agenda. Vi har 5 punkter på agendan. Inledningen, den har vi alldeles strax klarat av. Sen kommer vi presentera de riktlinjer vi har arbetat fram. Det kommer bli möjlighet såklart för er att ställa frågor. Det är punkt 3. Sen kommer vi ha en dragning kring matchkallelse i IBIS som punkt 4 innan vi som punkt 5 ska avsluta det här mötet. Några förhållningsregler under mötet. Håll gärna mikrofonen avstängd. Du får självklart slå på den när du ställer en fråga. Då är du också varmt välkommen att slå på din kamera. Det blir mycket trevligare då. Men när du inte pratar får du gärna ha kameran avstängd. Begär ordet, det gör man genom att trycka på den här räck upp en hand-symbolen som ni har på er skärm. Hittar ni det inte eller strular det, skriv ett namn i chatten så fixar vi det. Men det kommer bli mycket enklare att moderera samtalet ifall så många som möjligt av oss använder räck upp en hand-symbolen när ni vill ställa en fråga eller kommentera någonting. Med det sagt, så återigen varmt välkomna till mötet och nu ska vi gå in i presentation då av de riktlinjer som är framarbetade. Och jag lämnar över ordet till Stockholms innebandyförbunds kanslichef Hermin Dalerus. Varsågod Minne. Hej allihopa, hoppas att jag hörs och syns ordentligt. Jag sitter på länk idag på grund av att jag själv har lite symptom, lite förkylningar på gång här. Så därför sitter jag här på länk och jag har då fått äran att presentera då de här riktlinjerna och rekommendationerna för tävlingsverksamhet i Stockholms distrikt. Jag ska försöka dela min skärm här nu så att det får vi hoppas att det lirar och att ni ser presentationen. De här är ju då Svenska innebandyförbundet som har utformat och vi har under den senaste 1,5 veckan arbetat med att anpassa det till vår verksamhet i Stockholm. Vår verksamhet skiljer sig ganska mycket än övriga landet. Vi har ju väldigt mycket fler föreningar, väldigt många fler lag. Vi har över 20, jag tror det är 25 kommuner som vi ska samarbeta med. Och oftast så kan det ju vara så att det är flera föreningar som delar på samma anläggning. Därför har vi behövt se över de här riktlinjerna för att se om vi behöver göra vissa tillägg eller liknande. Och det har vi gjort. Och de tilläggen kommer vara markerade i presentationen så att ni ser att det är tillägg som vi har gjort. Jag kommer inte gå igenom hela Svenska innebandyförbundets dokument. För det kommer ta alldeles för lång tid. Jag tror att det här kommer ta nog med tid att gå igenom det som vi tycker är viktigt. Så att resten får man då läsa sig till själv i dokumentet som finns på vår hemsida. Och jag tänkte att jag drar dragningen och sen så får ni ställa frågor efter dragningen. Då öppnar vi upp för det. Ja, och de här riktlinjerna är då utformade för att vi ska se till att minska risken för smittspridning hos våra utövare och i samhället i stort. Och vi, precis som Svenska innebandyförbundet, följer ju nu de beslut och rekommendationer som hela tiden kommer från myndigheter och regering. Ordningslagen är ju en stor del av riktlinjerna.
det vill säga frågan om publik eller inte. Och då handlar det om offentlig tillställning. Och för att ett evenemang eller match eller sammandrag inte ska ses som en offentlig tillställning så ska arenan vara tydligt avgränsad och det ska inte finnas någon publik på plats. Om publik tillåts, då är evenemanget att betrakta som offentlig tillställning och då får man inte ta in mer än 50 personer. Men då räknas inte lagen och det är funktionärer och ledare som publik, utan de blir utöver det här. Det kan alltså vara upp till 100 personer inne i arenarummet om det är så att man tillåter publik. Beroende lite på hur många man är då i lagen och så vidare. Tävlingsmatcher kan alltså spelas med publik, dock max med 50 åskådare. Och det är under förutsättning att man följer Svenska innebandyförbundets riktlinjer och rekommendationer. Och polismyndighetens godkännande. Och så sent som för bara några timmar sedan har vi haft de senaste diskussionerna med Svenska innebandyförbundet och polisen gällande den här frågan om vad som gäller. För det är olika bud. Föreningar får olika svar från polisen beroende på var i landet man bor. Och det svaret som vi har fått idag, det är en ändring från det som står i riktlinjerna. Det är ingen stor ändring, men det är att man måste kontakta polisen för att se om man måste söka tillstånd. För det är vissa som säger att man måste lämna in ansökan om idrottsevenemang och vissa säger inte det. Så därför behöver man som förening kontakta polisen för att se om man behöver göra den här ansökan eller den här anmälan då. Vad gäller då för era arrangörer? Ja, er föreningar. Ja, det är arrangören, det vill säga hemmalaget, som har ansvar för att ordningslagen följs och att Folkhälsomyndighetens rekommendationer följs. Man ska alltid göra en riskbedömning med Folkhälsomyndighetens riskbedömningsverktyg. Och övergripande för allting ska vara att man ska undvika trängsel och att människor möts i onödan. Och det är bara arrangören, det vill säga hemmalaget, som har den kunskapen om anläggningen som kan göra planeringen. Så kontrollera då alltid gärna med er kommun också kring hur ni ska planera i era anläggningar. Som Mattias sa, det är en osäker tid vad gäller hur smittspridningen utvecklas. Också vad gäller regler från regering och myndigheter. Vi har en ganska liten smittspridning just nu i Stockholm. Nu har skolor dragit igång och nu ska vi alla inomhusidrotter igång med våra matcher. Ibland i samma anläggningar. Och det finns osäkerhet hur det här ska ske med hänsyn till trängsel. Vi på Stockholms innebandyförbund vill att vi ska kunna spela innebandy under hela hösten och efter årsskiftet, alltså under hela säsongen under den här pandemin. Så därför utifrån ett försiktighetsperspektiv så kommer Stockholms innebandyförbund att rekommendera att matcherna spelas utan publik i så stor utsträckning som möjligt. Det här är ett styrelsebeslut som fattades igår. Och det är en rekommendation som vi kanske kommer kunna ändra framöver, beroende på hur utvecklingen är. Det är som sagt en rekommendation. I det fall er förening känner att vi klarar av en match med publik, vi har den organisationen, vi har den anläggningen, så får man självklart göra det. Då ska man följa protokoll från Svenska innebandyförbundet och det är föreningen som ansvarar då för att lagar och riktlinjer följs. Det vill säga man behöver kontakta polisen då angående den här anmälan om idrottsevenemang och se vad som gäller. Man behöver också tänka på andra saker. Hur garanterar vi att publiken inte blir fler än 50? Kan man inte garantera det så ska man spela utan publik. Överväg att sälja biljetter i förköp, ha numrerade platser. Se till att man kan hålla avstånd mellan varje sittplats, både i sidled, framåt, bakåt. Planera noga flödet då om man har fler matcher med publik efter sig. Hur kan vi garantera att det aldrig är mer än 50 personer inne i arenarummet som publik när vi skiftar matcher? Vi har även lagt till att vi rekommenderar då varje lag att använda sig av en ny funktion i IBI som heter matchkallelse. Vi kommer visa den snart. Men lite senare här om hur den funkar.
Men det är en funktion där man som hemmalag då kan bjuda in bortalaget till match. Och där kan man också meddela vad som gäller för den här matchen. Till exempel gå in genom huvudentrén eller ni går in genom spelaringången där. Domarna ska gå in där och så vidare. Vi rekommenderar också att varje förening har en matchvärd till matchen. Och matchvärdens roll blir då att se till att arrangemanget följer riktlinjerna. En matchvärd skulle kunna vara en funktionär från föreningen, men det skulle också kunna vara en förälder eller ja, till och med en spelare eller ledare i de fall där man kanske inte har de rollerna i sin förening. Ja, och aktiva ledare och funktionärer ska få information om att de ska stanna hemma om man känner minsta symptom. Begränsa antalet funktionärer så långt som möjligt. Och jag vet att det står i riktlinjerna att till exempel undvika att ha sargvakter. Där anser vi att självklart kan man ha sargvakt om man vill det. Men då kanske man ska begränsa de andra funktionärerna på något sätt. Det är upp till arrangören hur man vill bedriva sitt arrangemang så att säga. Sen behöver Stockholms innebandyförbund, vi behöver få komma in på era matcher. Vi har domarobservatörer och vi har scouter för distriktslag. Även Svenska innebandyförbundet har sådana roller. Vi på Stockholms innebandyförbund kommer i sådana fall att höra av oss till er innan match och säga att vi kommer och hälsa på. För då, om vi ska spela utan publik så uppstår ju självklart frågan gällande föräldrar och hur vi ska göra med att komma till hallen och så vidare. Därför har vi gjort ett tillägg där varje lag får låta ytterligare 4 personer befinna sig i anläggningen. Till exempel då de som har skjutsat eller transporterat laget och vi kallar dem för transportörer. De får alltså komma in i anläggningen när det är stängt för publik. Utöver det så finns ju möjligheten att skriva upp 5 ledare i matchprotokollet. Och det ska man ju använda sig av om man tycker att man behöver. Om man inte fyller upp de rollerna så kan man ju alltid fylla på med föräldrar. Om det finns roller över. Planera deltagarnas flöden noggrant. Och möta upp och informera gästande lag och domare vad som gäller. Se till att eventuella omklädningsrum är åtskilda och att man hamnar så långt ifrån varandra som möjligt. Och här vet vi att många av våra hallar absolut inte har de möjligheterna. Men där tror vi att alla kommer göra sitt bästa för att undvika trängsel. Om vi har det som huvudmål hela tiden och att alla gör så gott man kan så ska det här nog gå bra, tror vi. Café och kiosk som då tidigare meddelades inte var tillåtet, det är tillåtet. Planera upp hur ni bedriver den på ett säkert sätt. När det gäller hygien så kontakta er kommun vad som gäller i er hall. En del kommuner kommer att ställa ut handsprit i hallarna, en del kommer inte göra det utan de säger att det räcker med tvål. Ställ gärna ut handsprit i entrén om ni har möjlighet så att man kan sprita händerna vid ankomst eller avfärd. Se till att avbyta båssekretariat städas ordentligt före och efter match. Det kommer också vara en uppmaning till samtliga lag att de också håller koll på sitt avbyta bås och det omklädningsrum man använder. Att det ser schysst ut efter match. Smittspårning har vi en skyldighet att göra. Därför ska det närvarolista föras på alla deltagare och funktionärer som finns med på matchen. Vi har tagit fram ett dokument som man kan använda till det med förifyllda roller. Det kan man använda och ladda ner på vår hemsida eller så kan man ha det som mall och göra ett eget. Vi rekommenderar att det är matchvärden eller arrangören då som fyller i och förvarar det dokumentet ifall att det skulle behövas framöver. Före och efter match. Sidbyte gör vi inte nu under den här perioden. Däremot kan ju domarna bestämma att vi gör sidbyte ifall att det är klart fördelaktigare att spela på ena sidan. Om det är någon gardin som är trasig eller något i, och det lyser in på plan.
så ska vi självklart genomföra ett sidbyte. Efter match genomför vi inga tacklingsprocedurer med fysisk kontakt. Däremot vet vi att det är viktigt, ofta i de yngre åldrarna, att tacka efter match. Och då kan man ju bestämma med motståndarna att vi ställer upp och tackar på vårt sätt. Kanske en applåd eller hur man nu väljer att göra. Och planera flödet så att det lag som spelat match, det går av så fort som möjligt egentligen. Det ska inte vara så att man hänger kvar och snackar med domarna eller man snackar med en kompis i andra laget. Utan säg till deltagarna i matchen att de får lämna planen direkt innan nästa går på. Jag var själv och spelade DM i helgen i Värmdö. Där fick vi som skulle gå på plan, vi fick vänta i omklädningsrummet tills arenan var tömd innan vi fick lämna omklädningsrummet till exempel. Ja, när det gäller spel för våra minsta yngsta så har vi väl kanske haft mest funderingar hur vi ska göra. Vi har ju sammandrag när det gäller knatteligan. Och det är många planer igång samtidigt, många lag. Här kommer vi komma med särskilda riktlinjer på vår hemsida. Det handlar om färre planer igång, max 4 lag igång samtidigt. Istället för att man hänger kvar i hallen en hel dag så spelar man sina matcher i följd och lämnar sedan evenemanget. Och här rekommenderar vi också självklart att det spelas utan publik. Det kommer vara mycket, mycket barn i omloppen då i hallen. Och här är det ju då också väldigt bra att använda sig av de här 4 extra eller funktionärerna per lag som man får ha med sig. För vi vet ju att de yngsta är beroende av sina föräldrar på ett annat sätt än vad de äldre barnen är. Ja, och när vi inte får se på innebandy som vanligt, vad gör vi då? Ja, vi rekommenderar Svensk Innebandys app att man använder den, följer matcherna på distans. Där finns möjlighet till resultatrapportering. Vi kan livesända matchen direkt i appen med din telefon till exempel. Och läs mer då på innebandy.se vad som gäller gällande den. Ledare och spelare, ja, alltså ni kommer känna igen det. Aktiva och ledare ska få information om att de stannar hemma om man känner några symptom. Man får ha med sig de här 4 extra funktionärerna. Undvik att belasta kollektivtrafiken under den här perioden. Se till att det är snyggt och städat i omklädningsrum och avbryta bås efter match. Och följ arrangörens anvisningar. Och så ingen tackningsprocedur. Yes. Då har vi gått igenom en stor del av det som står i Svenska innebandyförbundets riktlinjer. Och jag tänkte snart öppna upp för frågor. Men först tänkte vi att vi skulle, att jag kan svara på några av de frågor som har kommit in. Och det är ju så att det här är nytt för oss också. De här frågorna går vi igenom för första gången. Så vi kommer kanske inte ha svar på alla frågor idag. Så en del frågor får vi ta med oss. En del frågor kanske vi kan svara på. Hoppas det i alla fall. Och en del frågor kanske vi tillsammans kan resonera om hur vi ska göra. En fråga då är ju, behöver man söka tillstånd för alla matcher om man vill ha publik? Även barn- och ungdomsmatcher. Ja, och det här var ju det här då med att det är olika bud just nu från olika håll. Men att ta en kontakt med polisen bör man göra i alla fall. Och se om man behöver skicka in den här ansökan om idrottsevenemang. Vad kommer gälla avseende VO-matchändringar? Och här tänkte jag faktiskt lämna över ordet till min kollega Torbjörn Lundin. Torbjörn Lundin heter jag och jobbar på Stockholms innebandy med tävling. Vi har naturligtvis tänkt mycket på de här bitarna kring matchändringar och VO, eftersom vi vill medverka till att minska smittspridningen. Det är ju så att man kan ju hamna i den situationen att man ganska sent in på match upptäcker att flera är sjuka eller har symptom
och att man då måste kunna flytta matchen. Men vi har också ett regelverk idag som säger att det kostar pengar att göra matchändringar. Visst, man kan flytta 3 stycken matcher per lag i seriespelet kostnadsfritt under säsongen, förutsatt att detta sker antingen då för den 7 oktober, den första perioden, och den andra är den 10 december. Från 1 december till 10 december. Men annars så kostar det ju pengar. Och det här kan ju göra att man drar sig för att ta den kostnaden. Skickar lite halvkrassliga spelare på matchen. Och därför har vi klurat lite grann på hur vi ska göra. Vi har inte fattat något formellt beslut, utan vi ville också ha det här mötet med er för att också höra vad ni tycker om det vi då har pratat om. Och när det gäller just matchändringar så är det ju så, bara för en liten recap, att det kostar 1000 kronor för lag att flytta en match. Och att den här ska ju då göras senast fredag, om matchen spelas på helgen, senast fredag klockan 12. Om man gör matchen senare än 5 dagar innan, 5 vardagar innan matchen, ja, då ska också domarna få sin ersättning. Då kan det bli alltså lite dyrare än de där 1000 kronorna för blå och röda lag. Och seniorer och juniorer, de får ju faktiskt betalt 2. Så därför har vi tänkt att ett, man ska kunna göra matchändringar senare än klockan 12 på fredag före match. Sannolikt kanske vi kommer fram till att det ska kunna ske ända fram till matchstart. Vi kan ju upptäcka på lördag morgon, vi kanske har match på lördag eftermiddag. Att man måste kunna flytta matchen. Så därför i vårt förslag, just nu i alla fall, så ligger det att man ska kunna göra matchändring ända fram till matchstart. Men att matchändringen, för att den ska kunna gå igenom, så måste också motståndarlaget gå med på den. Precis som vanligt. Kostnaden att göra matchflytten har vi tänkt i vårt förslag att reducera väldigt kraftigt. Vi kommer inte att ha gratis matchflyttar, för det tror vi sänder fel signaler och att det inte kommer att bli bra. Men att vi kommer att ha en kraftigt reducerad kostnad för att flytta matcherna. När vi sen kommer till VO så finns det också i dagens regelverk väldigt tydligt hur man ska hantera det. Och det är så att man kan lämna en VO. Och på ungdomslagen så kostar det 1000 kronor och på senior och junior kostar det 3000 kronor. Gör man det 2 gånger, då riskerar man att utesluta ur serien. Här har vi tänkt på VO-sidan att vi ska tillåta fler VOs. Att det inte är så att man riskerar att bli utesluten i en andra VO. Och i vårt tänk just nu i alla fall, så tänker vi oss att alla VO blir avgiftsfria. Det kan ju också bli att man kommer fram till att det är en kraftigt reducerad VO-avgift, men det är där någonstans vi håller på att klura. Det vore intressant och vid tillfälle här om det ges möjlighet för lite kommentarer på det här, eller om ni har några andra förslag. Så får ni jättegärna antingen nu i anslutning till det här mötet komma med dem eller mejla till oss senare. Tack så mycket. Tack Torbjörn. Då går vi vidare med nästa fråga. Vi planerar att ha publikfritt. Vad gör vi om folk tar sig in i hallen? Ja, vi har tagit fram affischer och sånt som man kan sätta upp om att det är publikfritt. Man får också meddela innan till motståndare och sitt eget lag då att vi tar inte in någon publik. Man får ju sen i andra hand be dem att gå snällt och hänvisa gärna till att ni har ett
ansvar som arrangör att följa lagen. Om det känns osäkert och att ni vill få ut folk ur hallen, man kan alltid be domaren att pausa matchen snabbt och be folk att lämna. Och om läget är helt ohanterligt så ring polisen. Det är väl kanske det vi önskar i sista hand, men det är ju alltid en utväg. Kan inte domaren bryta matchen om ordningslagen inte följs? Det är arrangerande förening som är ansvarig för att ordningslagen följs. Våra domare är ibland 15 år och vi vill inte lägga det ansvaret på dem. Men som sagt så kan de alltid pausa matchen för att utrymma hallen om det så behövs. Kan en domare eller någon annan bestämma att någon är sjuk? En bra fråga. Vi skulle säga att det är individens ansvar att ta ansvar för att man har symptom och då stanna hemma. Däremot så bör väl alla era ledare få de instruktionerna att man påtalar om man har någon i sitt lag som uppvisar symptom att du kanske ska åka hem. Det hoppas vi att alla ledare tar det ansvaret där ute. Då ska vi se. Ja, då kommer vi öppna upp nu för era frågor och funderingar. Och då tänkte jag lämna över till min kollega Hanna Wiklund som kommer moderera det. Sen så ska vi försöka svara så gott som möjligt. Men räck upp handen så får Hanna ta hand om era frågor och skicka dem till mig helt enkelt. Yes, hejsan hejsan. Kom en spökröst här. Men då har vi först ut Per Johansson. Varsågod, slå på kamera och mick. Jajamensan. Hej, Per Johansson, Segertorps IF. Jag funderar på ifall ni har några idéer, tips om hur man ska göra när man är flera föreningar som är arrangörer i samma hall och matcher ligger efter varandra helt enkelt. Bra fråga. Jag lämnar över ordet med en gång till Hermin. Ja, jag ska försöka. Ja, ett tips är att prata gärna med er kommun. För vi har fått tips från dem, eller att de har möten med föreningarna i sin kommun om de här frågorna. Där man då styr upp de här sakerna. Så kontakta er kommun eller kontakta föreningarna gärna direkt, ni som spelar i samma hall. Ni kan ju hjälpa till på något sätt säkert. Men där ni pratar om de här frågorna, det är mitt tips. Tack. Tack Minne, tack Per. Och då har vi Elisabeth Karlsson, varsågod. Din mick, Elisabeth. Ja, du måste slå på den på datorn. Jag har haft problem med min mick. Så det var det. Jag har bytt. Ja, RBIS är det som pratar. En fråga. Ja, generellt så tycker jag att vi lämnas lite i ingenmansland vid föreningar. Och att vi också belastar. Vi kommer belasta polis. Vi kommer belasta våra kommuner. Så att en mera kommunikation mellan er och kommunerna skulle jag efterfråga. Kanske ett motsvarande möte med dem. Så att de kunde få chans att samordna det här. Det kommer ju bli väldigt många telefonsamtal. Och väldigt, väldigt mycket småspring så att säga. Så ett önskemål. Nu är inte vi en jättestor förening. Så med massa lag i Örby. Men likväl så tycker jag att det skulle vara bra att det finns en förberedelse för till exempel med hur lokalerna ser ut. Det är svårt för oss att ta ansvar för. Det är ett ansvar som de borde ta. En fråga till er förbundet, och det handlar om i rekommendationerna så står det att man ska planera in extra tid mellan matcherna. Det styr inte vi heller över.
Utan det är ju någonting som ni som planerar in och lägger matchschemorna i respektive hall styr över. Hur hanterar ni det? Får vi extra tid? Är det inplanerat? Är det löst? Bra fråga. Den just om extra tid mellan matcherna, den, just det i riktlinjerna var riktade till oss som distriktsförbund. Att om man har möjlighet så ska man göra det. Då har vi valt att inte till en början lägga in extra tid. För då får vi svårt att få plats i våra hallar. Då har vi istället velat att vi tar bort sidbyten, tackningsprocedur och liknande. Och på det sättet få mer tid. Om det skulle visa sig att det behövs så skulle vi kunna tänka oss att minska ner på paus och så vidare. Men vi har inte valt att göra det i det här läget. Vi är inte säkra på att själva tiden mellan match kommer minska trängseln. Då tror vi att det kommer behövas väldigt lång tid för att minska trängseln. För det laget som ska gå på kommer liksom alltid finnas sig runt i alla fall en timme innan match. Och därför har vi inte valt att utöka tiden mellan just nu. Och vad, hur lång tid? Ursäkta, nu hörde inte jag. Hur lång tid har ni lagt mellan matcherna? Då släpper jag in en kollega till mig, Martin Hjelmberg. Du får gärna presentera dig och svara. Hejsan, Martin Hjelmberg. Jag jobbar med träningsfrågor på Stockholms innebandyförbund. Det är svårt att säga en exakt tid, hur mycket det kommer skilja mellan varje match, eftersom att det är matchens genomförande kommer skifta med hur lång tid den tar att genomföra. Men vår bedömning är att det finns ungefär 10 minuter mellan de flesta matcherna inbakat i den alkoholerade tiden för en match som vi har planerat. Och de 10 minuterna brukar oftast gå då till uppvärmning, tackningsprocesser och så vidare. Och här ser ju vi då gärna att de 10 minuterna också då läggs till att transportera av och forsla in de nya lagen. Får jag också tillägga gällande din fråga om kommunerna. Att vi har de här mötena med kommunerna. Vi har haft 2 stycken nu på hösten, tror jag. Där vi träffar alla kommuner samtidigt. Alla vi inomhusidrotter. Och även fotbollen och hockeyn har varit med. Och där vi försöker prata just om de här frågorna och samsyn. Och vi har försökt höra oss för gällande städrutiner och liknande. Men det är ju så, det skiftar otroligt mycket mellan alla kommuner. En del kommuner pratar ju till och med själva om att rekommendera att spela publikfritt, medan vissa inte gör det. Men vi är för kontakt med dem. Vi har möte i nästa vecka, så jag tar gärna med något inspel, Elisabeth, om du vill skicka med något. Yes, tackar. Ja. Då tar jag över ordet. Tack, Elisabeth. Och vi har 2 stycken som vill ha ordet. Och tyvärr kan jag inte se vem det är som faktiskt räckte, eller inte räckte upp handen, men som skriver kommentaren. Du ska ju önska prata, hitta ingen hand. Och det är innan Caroline ska få komma in. Så att du som skrev det, träck på micken och ljud och bild så... Jag vet vem det är. Nu! Hej. Tjusigt. Jo. Jag hade en fundering. Den här regeln att vi ska dels skriftligen informera motståndarlaget innan ankomst till matchen om vilka procedurer och hur det funkar på våran anläggning. Sen ska vi också möta upp dem på anläggningen och förklara samma sak igen. Jag tänker att det blir lite svårt att följa. Eller det är enklare att följa den sista. Att man skulle kunna föreslå att en representant från besökande lag går in och tar reda på vad är det som gäller här. Ofta kommer ju folk i olika omgångar till anläggningarna. Och det skulle kunna underlätta för att vi alla ändå ska göra lika. För att, är det så att vi säger att det här ska skickas ut. Eller att vi föreslår att det här ska skickas ut. Tror jag att det kan finnas en grund för så här, irritation. Den där föreningen sköter inte det. Den här föreningen gör inte det.
Men det viktigaste är ändå att det finns en tanke som presenteras på plats. Och där ansvarar vi allihopa för att det funkar. Tack. Tack. Nu vet jag inte, visste jag vad du hette. Thomas Taylor, Djur i Vindö, IF. Yes, jag bollar till Hermin. Yes. Tack Thomas. Bra fråga. Eller om det var en fråga, mer funderingar kanske. Ja, jag håller med. Det är en rekommendation gällande den här matchkallelse i IBIS. Vi tycker att det är ett bra verktyg att använda. Men jag känner att om man tar ansvar som arrangör och möter upp så har man liksom gjort, så har man gjort sin del. Det vill säga, det är ju på plats som det väl ska ske att vi håller avstånd. Så då kan jag tycka att man verkligen har gjort sin del av kakan så att säga. Däremot så är matchkallelse IBIS ett bra verktyg, men jag hoppas att det inte är så att man ser som mindre bra för att man inte gör det. Där vill vi inte hamna i sådana fall. Yes, tackar. Då Caroline Silverud Lundbom, varsågod. Ja, Caroline här från Högalids IF. Det som jag tror att de som är så att säga tonåringar uppåt, de kommer ju fixa det här utan några som helst problem. Min känsla, rätt eller fel, är att kommer bli lite svårare när det gäller de yngre lagen när man oftast har föräldrarna med sig. Och gärna kanske mormor och morfar och lite annat också. Nu kanske den äldre generationen ändå kanske avstår. Men det kommer ändå bli lite bekymmersamt vad gäller de yngsta spelarna och föräldramedverkan. Och där blir det ju lite knepigt. Så att, vad gör man? Vad ska jag säga till våra yngsta lag att nej, ni får inte ha några föräldrar med er. Så kanske man inte ens får ihop spelare för att man vågar inte gå själv. Därför att mamma eller pappa inte är med. Ja, det här är ju någonting som vi har pratat jättemycket om såklart. Och det är därför vi har lagt till de här 4 personerna per lag. Och att man då ska kunna utöka då sin ledarstab om man inte har 5. Så tänker vi att man i alla fall kommer kunna få in en del föräldrar. Man kanske kan använda sig av föräldrar i funktionärsroller till matchen. Som matchvärd och liknande. Det är de tipsen jag har nu. Men jag tänker att det kanske finns andra som sitter på bra information till sina föräldrar här i mötet. Om det är någon som vill delge det, hur man har hanterat det här. Nu under den perioden som har varit, så får man gärna räcka upp handen nu och ta den. Eller sätta på sin mick och prata. Ja, och nu så är det faktiskt ingen som... Ja, men nu ska vi se. Nu börjar någon som räcker upp handen. Åsa Odén. Ja, hej. Åsa Odén är Rosersbergs IK. Jag har en liten fråga kring det här med att streama matcherna i appen. Vad gäller där kring det här med GDPR och barn och identifiering på film och den biten? Jag är lite osäker själv. Vi har diskuterat det jättemycket, men vi har inte riktigt landat än. Så här, ja, men om man bara streamar är det okej, men det går ju ofta sen att titta efterhand. Och den känns lite utmanande, för vi har ju faktiskt barn som kanske lever med skyddade identiteter som ändå är med i idrotten. När det gäller appen så är vi ganska dåliga på den just nu. Så jag får ta med den frågan, så får vi återkomma. Det är en relevant fråga, absolut. Jag tar med den. Tack. Yes, då har vi en till handuppräckning. Claes Eriksson, varsågod. Tackar, Claes Eriksson, Eko Tompa. Ja. Kort fråga bara, vi spelar ju Division 4 och inga jättestora problem med publik direkt. Sådär. Om man då spelar arrangemang utan publik, för då pratar man om smittspårningsblankett man skulle fylla i. Duger inte matchprotokollet i så fall om det inte är några i hallen? Ja, vad bra att du sa det, Claes.
Deltagarna på matchen, det vill säga spelare och ledare som står uppskrivna protokoll på protokollet, har vi smittspårning på via det så att säga. Det gäller ju bara att man har rätt spelare på protokollet och att man lägger till dem i efterhand som kommer samma dag och sådär. Att man sköter det noggrant. Så de har vi via matchprotokollet. Det är funktionärerna som vi har via det här andra ifyllningsbara dokumentet. Tack för det. Då har vi en fråga från Fredrik Alsén. Varsågod. Ja, jag tänkte på det här med att fylla upp matchprotokollen på ledarsidan med föräldrar. Det är inte så att de drabbas av att de måste ha ledarlicens då för att man råkar skriva upp dem i protokollet. Det jag undrar då. Att man inte drabbas av den straffet sen. Vi tänker att man får ju ha ledare på läktaren. Och då kan man sätta dem på läktaren, de ledarna. Och det är de i båset som ska ha ledarlicens. Ja. Så då kan vi lösa det den vägen. Då skriver man alltså typ upp, man kan skriva lite snyggt så typ på läktare på de som är på läktaren. Ja. Ja. Tack. Ja, hörru Nini. Är det någon som har någon fråga nu innan vi går vidare till nästa punkt? Annars så stänger vi bara den här frågestunden nu. Ja, Olof Sandström. Varsågod. Ja, hallå. Hörs jag? Jag bytte nämligen telefon till datorn. Jag tänkte bara på det här, det här med match eller protokollet där med om man nu skulle tillåta publik att jobba för det. Måste alla i publiken då stå uppskrivna på det här smittspårningsprotokollet? Nu ska vi se. Nu blir jag osäker, men nej, det har vi inte. Det står inte någonting om det i riktlinjerna. Okej. Okay. Tack. Förlåt, Hesseby också glömde jag säga. Olof. Ja, när kan man förvänta sig besked om det här med matchflytt och VO-avgift och sånt här då? Jag tänker att det är ju skönt att veta exakt vad det är som gäller. Då ska vi se, vår tävlingskommitté kommer ha möte på tisdag där vi har ett färdigt förslag till dem. Och sen kommer vi ha det definitivt klart innan seriestart så att alla vet vad som gäller när vi börjar. Ja, Caroline har ställt en liten fråga om information. Självklart så kommer vi skicka ut information. Och vi filmar ju det här också, eller inte filmar, vi spelar in det här så att det kommer att klippas ner och skickas ut till de som vill. Och sen så kommer vi väl också att alla de slides som vi har visat och kommer visa kommer vi också se till att ni får tillgång till. Yes, och då ska vi släppa in Johanna Eriksson. Hej, jag har en liten fråga. Johanna Eriksson är från Ekerö IK. Min fråga är den, vore det inte lättare om alla föreningar i IBIS på något sätt skulle kunna registrera sina, alltså man registrerar ändå sina hemmahallar. Kan man inte skriva in där på något sätt om man tillåter publik eller inte? Och skriva en kort anvisning om vart vi önskar att spelare och ledare ska gå. Om man har flera ingångar som vi har i våra hallar till exempel. Så att de vet vart de ska komma från början när de tittar i IBIS. Finns den funktionen som en kommentarsruta eller så? Jag skickar frågan till Martin Hjelmberg. Aj, det skulle du inte ha gjort, tänkte jag säga. Om man ska vara riktigt ärlig så är jag tveksam om den här övriga kommentarer finns tillgänglig som en standardformulering som man har i IBIS, tyvärr. Jag kan inte svara på det. Vi får helt enkelt återkomma med det. Och vi kommer ju snart gå igenom den här presentationen av inbjudan till matchkallelse i IBIS där
vi ser som ett perfekt forum för just den typen av information. Men vi tar till oss frågan och får återkomma. Om ingen annan i mina kollegor vill svara. Jag tänker det att det är för att det ska kunna vara så, vara så pass realistiskt som möjligt om man tittar till de äldre lagen kan säkert administrera det här. Men de yngre lagen med ganska nya föräldrar eller vad man ska säga som nu är ledare kommer nog att ha problem att få till det här via IBIS tror jag. Jag tror att vi ska vara väldigt självkritiska och säga att vi kommer nog inte att kunna lista det på det sättet varje tillfälle och skicka de här inbjudningarna vid varje tillfälle för att det kommer att stöka till det för de yngre träningsgrupperna och då tänker jag att då sitter jag som sportchef istället eller kanske med styrelse och ska sitta och göra det här som en extra grej för de yngre. Så en kommentarsruta vore skitbra om vi kunde få till liksom, med någon typ av anvisning eller så. Eller generellt att det här gäller ja, som för oss då på Ekerö till exempel. När du kommer hit är du välkommen men välj den här spelentrén och så vidare. Yes. Då så ser jag inga mer frågor eller någon handuppräckning. Skulle det vara så att det dyker upp någon fråga så är det självklart bara att räcka upp handen eller skriva en kommentar så släpps ni in när det finns läge. Och då skickar jag över ordet till Minne tror jag. Ja, och jag i min tur skickar över ordet till Martin Hjelmberg då, som ska visa den här matchkallelsen i IBIS. Tack så mycket Minne. Då ska jag dela min skärm för att visa hur den här matchkallelsen i IBIS fungerar och hur enkelt det kan vara. Och lite mer info. Det är faktiskt så att funktionen har funnits ett par säsonger men vi vet att den inte används så väl. Vilket vi tycker är trist. Men nu tar vi tillfället att under de här pandemin att se det som en möjlighet att få ut ännu mer information än vad vi gjort tidigare till besökande lag. Anledningen till att sidan ser väldigt gul ut just nu är för att det är en testmiljö i IBIS där man kan gå in och göra saker då det inte är live och skickas ut riktiga mejl utan det är en testmiljö vi har tillgång till. Man loggar in i sitt föreningsinlogg. Jag kommer idag att ta med friheten att vara ledare för IBF Offensiv Lidingö. Jag loggar in. Och i vänstermenyn så har man föreningens alla lag. Och jag väljer då Lidingös herrlag som spelar i division 2. Det dyker upp ett gäng undermenyer här och man klickar på fliken matcher. Är laget med i fler tävlingar så kan det dyka upp här, till exempel i DM så har man även spelat i Lidingös herrlag. Men i det här fallet så vill vi att IBF Offensiv Lidingö ska bjuda in Högalids IF till premiären i Bodalshallen. Då trycker man helt enkelt på matchnumret och även då dyker upp nya flikar. Och i det här fallet ska vi in på den som heter Kallelse. Och här står en förtryckt välkomsttext som man är fri att korrigera bäst man vill. Men i det här scenariot så tänker vi då att vi lägger in en text om coronaanpassning. I det här fallet så har vi hittat på några exempel som man kan använda sig av. Det går att göra mycket mer detaljerat eller enklare om man känner för det. Men man kan till exempel hänvisa till vilken ingång i hallen man vill använda. Och att det kommer vara en hallvärd som tar emot den. Att vi fick ju frågan här tidigare om att det är viktigt att man möter upp på plats. Men det kan faktiskt vara sån information som man inte vet förrän på plats som kan vara bra att delge. Till exempel att det inte finns uppvärmningsyta, att man
kan värma upp utomhus i förväg om man vill komma tätt in på matchen. Man kan ange till lagen vilka väntområden som ska vara. Hermin nämnde till exempel att man använder omklädningsrummet som väntområde inför match ute i Värmdö, vilket är ett bra förslag givetvis. Men det kan finnas andra ytor i just eran hall som är bra att använda sig av. Man har även möjlighet att skicka mejl till domarna. Just i det här fallet så finns det inga domare tillsatta på matchen ännu, men annars hade den här rutan varit iklickbar, och då kan man ange för domarna en särskild text om man vill. Det finns givetvis fler sätt att sprida den här informationen, men vi ser det som ett hyfsat enkelt och bra sätt. Och med den här knappen så kan man även skicka till samtliga personer som har en angiven roll i gästande lag, det vill säga inte bara den som är kontaktperson, utan det kan även vara tränare och lagledare och så vidare och så vidare. Så man klickar i och sen så trycker man på skicka, och så enkelt är det. Jag avslutar min delning och öppnar upp ifall det är någon som har frågor eller åsikter. Ja, det ser inte ut att vara några frågor på det, Martin. Klockrent svar. Minne, det är väl du som tar över nu helt enkelt? Jag tar över igen. Då ska jag bara hitta det jag ska dela. De sista, vi ska försöka avsluta lite och summera. Den stora punkten tycker vi då, som vi har gått igenom ikväll, det är ju det här gällande publik och vad som gäller. Där vi också då har en rekommendation att vi spelar publikfritt i så stor utsträckning som möjligt. Och då ska vi se om jag kan dela här. Jag har problem med tekniken, men det kommer här. Så. Ja, vad händer nu? Vi kommer fortsätta då följa det som händer. Det händer ju mycket, dels gällande den här 50-gränsen och om det öppnas upp till 500. Vi vet ju inte riktigt vad det kommer innebära för vår verksamhet. Det är ju ändå inte så många av oss som har den typen av publik. Och det kan ske ändringar på kort varsel. Och då kommer vi också ändra på våra riktlinjer beroende på vad som kommer från myndigheterna. Då. Vi kommer ta fram checklister för er att använda. Både som arrangörer och som ledare. Där man kan checka av innan match och innan ett arrangemang då. De saker man behöver tänka på. Sen tänkte vi bjuda in till en till sån här träff om ett par veckor när vi har kommit igång för att se lite hur det går. Och hoppas på att det faktiskt flyter på hyfsat bra så att vi får spela nu hela säsongen. Och med det så tackar jag för mig. Och kansliet. Vi kommer finnas tillgängliga för frågor via mejl och telefon nu framöver. Så hör av er om det är något så ska vi svara så gott vi kan. Så jag lämnar över till Mattias Hjelmberg så får du avsluta mötet. Tack så mycket. Tack till er alla som har valt att prioritera. Att vara med på det här mötet under den här tiden. Vi tror att det är viktigt. Tack för bra frågor och konstruktivt tänk. Vi fick flera bollar att ta med oss och fundera vidare på hur vi kan göra det här bättre. Som jag sa i början så är det ju här en ny situation för oss. Och vi kommer lära oss under den här processen tror jag. Så vi kommer säkert ha möjlighet att förfina och förbättra. De rekommendationer som, och det sättet vi kan hjälpa er på. Tillsammans så hjälps vi åt att göra den här säsongen så bra som det bara går. Med de orden så avslutar jag det här mötet och tackar så mycket för de här timmen eller en och en halv timmen. Och så ses vi förhoppningsvis om ett par veckor. Trevlig kväll!